Lektion nummer 6. Pippi Långstrump. Nej men hallå, är det kompisök? Åh, vad trevligt. Ja, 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 då kör vi en liten film här då om gitarrspelandet. Ja. Då ska vi köra en sån där stark jävla Pippi Långstrump till exempel. Nej, en stark jävla. Ja, det kan vi säga. Ja, som du säger. De där två ska vi använda. Inget annat, fattar ni? Ja. Jag har ni fingret ifall ni inte lyder mig. Jag blir redo om ni inte lyder. Ja, ja, ja. Då kör vi. Ska vi se här. Ja, jag sa att du skulle använda båda, men man ska ju också skoja med en. Och inte båda samtidigt. Det jag bara visade nu om man inte skulle göra. Ja. Tänk nu på, ja, glöm nu vad jag gjorde, så det är bara det, ja, så. Tar vi en tvåa. Och så hoppar vi ner. Och så hoppar vi upp. Jag säger bara en sak. Jävla Astrid Lindgren, påhitt här. Han hittar på en sån här skit som Pippi Långstrump. Till och med jag är starkare än den här jävla lilla flickan och tjejen och fan det är för något. Ah, det är en människa i alla fall. Skitsamt. Ja. Ja. Trevligt att ha den här. Tyvärr så måste jag sticka på turnén nu. Alltså, ni vet. Känna lite man. Och snacka med snygga bröder och sånt. Ja. Hoppas ni också får göra det ändå. Men ja, vi ses. Hej.